Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Christian Tollefsen, du spelade 5 minuter av match i slutspelet förra året och nu är du uppe på 19-20. Det leker livet igen, va? Ja, men sån är en hockeykarriär. Det går ju upp och ner och det är väl, man får väl vad man förtjänar. Det är väl någon som säger, men det är kul att spela i år och det, jag tycker att det gör ett bra jobb och försöker att utveckla mig också. Träffade ju Strömstad här för och du lyssnar och självförtroende. Är det här med spelsystemet och alltihopa? Är det roligare år i laget än vad det var tidigare? Det är ju egentligen en helhet, tycker jag. Kommer in i säsongen i jättebra form, först och främst. Förtroende från Leffe direkt. Visar att det liksom är en del av gruppen som ska spela och liksom att det är en viktig del av laget. Det bygger förtroende och självförtroende. Och så är det ju att den, jag vet inte om man kan säga på TV, men ge lite mer fan. Han försöker att liksom tänka lite mer på sig själv och ut och ha det kul. Självklart, man ska ju följa riktlinjerna i det laget och det systemet vi har, men våga att ta nya kliv själv också. Hur kändes det i gruppen här då, efter den här lite tuffare starten här då? Kändes det ändå ganska positivt i alla fall? Ja, det tycker jag. Självklart, det var ju några matcher som det small rejält, men det, vi visste att de tar vi tillbaks. Vi har ett jättebra lag, vi har en bra grupp. Vårt arbete är det att kunna jobba hårt. Inte att vi kanske inte har liksom de största namnen i SHL, men att vi ska danna en bra grupp och jag tycker att vi är på bra väg att göra. Alla är glada när de gör mål, men du är nästan glad varje gång. Ja, men det är inte så ofta det händer, så jag får jubla lite extra. Ledigt här och träning, och vad tänker du sen om framtiden då? Nej, men nu så tänker man det som är jättemycket den veckan här. Nu är det egentligen bara att träna hårt och så får vi lite ledig helgen. Och så möts på måndag, så är bara att göra sig klar till torsdagen. Lycka till och fortsätt. Tack. Jag och Lars Hagen, vad säger du om den här säsongen så långt? Jag har varit lite upp och ner, men tycker vi har varit bra här sista månaden. Så det är väl det vi väljer att fokusera på. Jag tycker vi har fått hyfsat form på vårt spel och på hur vi vill spela. Sen som sagt lite upp och ner, men för det mesta tycker jag det har varit okej. Tuff start för dig här, men sen bar du ju laget i många stycken här. Ja, nej, det var lite, tycker jag var bra på försäsongen, och sen var det någon vecka där i slutet av september som var tuff. Men så är det. Det kan inte vara bra hela vägen. Det är svårt att hålla högst läxanivå i den ligan här. Det är många bra spelare och det var lite tidigt på säsongen. Men det känns bättre för mig också den sista biten, precis som jag laget tycker. Frölunda, Skellefteå och Luleå, då vinner du ju nästan matchen av Färjestadien. Ja, jag vet om det, vi vinner i alla fall mot bra motstånd. Det är klart det gäller självförtroende, så vi hade mycket att bygga vidare på efter det där. Jag tyckte det på någonstans så rullade det vidare hyfsat för oss också. Även fast vi inte alltid gör de bästa matcherna, så har vi en trygghet och ett självförtroende i vårt spel som gör att vi har chans att vinna varje match. Hur har det varit att starta bak med det här spelsystemet? Du har ju varit lite utelämnad många gånger då. Jaha, eller jag vet inte det. Jag tycker det är någonstans lättare att spela bak det i åren i fjol, men vi jobbar tillsammans med ett lag och alla drar åt samma håll, så går det för dem heller komma på en breakaway här och där, men då ska vi försöka stoppa dem. Så
Har det varit så bra som det har varit den här hösten den tidigare så? Nej, jag vet inte. Det är svårt att säga. Det är lite svårt att jämföra med ligor och motstånd och så här, men det känns bra i alla fall. Framtiden här då, det drar igång här efter ett uppehåll och det är tätt på given match hela tiden. Ja, absolut. Det är inte så mycket vila att få. Nu kör vi stenhårt här nu. Det är väl en 3-4 pass om dagen här och sen får vi helgen hemma. Och så är det ja, omtrent varannan dag med match igen. Så det är kul att bara hålla i och försöka undgå skador och skjuta med oss här. Grattis och lycka till i framtiden här. Tack så mycket. Tack. Ja, Thomas Koks, du hade en besvärlig sommar här, men nu har du kommit igång. Ja, det var väl en lite annorlunda både sommar och försäsong här, men nu har vi lagt oss det bakom oss och blickat framåt. Vad tänkte du när du såg de första matcherna i år från läktaren? Framförallt är det ju aldrig speciellt roligt att sitta bredvid. Sen studsar väl inte riktigt puckarna våran väg där i början och då blir det nästan extra jobbigt. Så länge laget vinner om man sitter på sidan, då mår man lite bättre. Kommer in där sen och tar mycket och förtjänar mycket istid och ni börjar vinna? Ja, så vart det ju. Men det är ju, vad ska jag säga, det är ju en process vi håller på med här och sätter det här lite nya spelet som man säger. Och det var väl en liten inkörningsperiod här i början. Ja, vad säger du om spelet då? Ni har ju släppt in väldigt mycket chanser och kanske Frölunda matchen där då, den kunde jag förlora här och då hade det kanske varit lite kris bakom hörnet. Ja, så kan man ju absolut se det. Så ser ju inte vi det, utan vi jobbar ju likadant dag efter dag liksom. Sen är det väldigt små marginaler här i SHL. Så är man inte på tå en dag, då spelar det inte så stor roll vilket spelsystem eller hur man spelar, utan det är så pass jämnt så är man inte på tå förlorar man. Mycket matcher här också direkt efter ni har haft den här ledigheten då. Vad har du för tankar runt det? Nej, inget speciellt. Just nu försöker vi ta ett ispass i taget här under den här träningsveckan. Nästan lämna huvudet hemma och komma hit med kroppen bara. Man behöver köra ner sig lite i källaren under de här veckorna så att man studsar upp igen sen när det är dags. Kul igen med hockey. Vad var det du som sa? Lycka till. Tack så mycket. Och Alexander Johansson, ny Färjestad för året. Du kan väl berätta lite om dig själv? Ja, nej, jag kommer från Småland från början och har huset runt där i några år. En liten avstickare till Skåne. 27 år gammal med fru och barn. Så det är mig. Några säsonger i Växjö här i SHL, mest kanske i 3- och 4:e linan. Och bytte till Färjestad här. Var tanken att du skulle få den rollen som du har fått nu? Eller? Ja, det tycker jag. Det var det vi pratade under sommaren här. Jag kom fram att jag skrev på den biten och det var en anledning att komma hit och utmana sig själv och se om man kan ta plats i lite större skor och lite mer offensiv, och det har funkat bra än så länge. Vad säger du om höstsäsongen så här långt då? Ja, men jag tycker vi har fått igång ett bra spel och vi har tagit rätt många poäng och vunnit rätt jämna matcher och det har varit en kul höst hittills. Vad säger du om serien i stort då? Det är ju inte samma lag som man är van att ligga där uppe som kanske Karlskrona och så. Har serien ändå jämnats ut lite grann? Ja, men det tycker jag. Det märks att det är väl bara Djurgården och Leksand som har haft lite tuffare. Sen märker man att alla lag slår varandra liksom. Så om man en dålig kväll då får man stryka vilket lag som helst i princip. Och har man ett par bra kvällar i rad så skrämmer man ihop ett poäng också. Så det gäller att vara med sen när det drar igång här i november. Trevlig lina med dig och Nygårds och Ryne också. Vi har inte sett kanske sån bra anfallshockey som vi gjort det här, den här säsongen på några år. Nej, det är kul att höra. Vi har fått att stämma. Jocke och jag har väl bidragit med lite fart och fläkt och haft lite tur att sätta dit några puckar. Och Johan är en klok center som bidrar med bra passning och ett stabilt spel. Så, ja, vi har hittat kemin verkligen. Skönt att ta med sig nu det här inför fortsättningen av säsongen för din del då? Ja, det är väl det. Nu handlar det lite om att bryta ner sig och skaffa lite ny energi och tämma tanken. Men absolut, det hade varit jättekul att fortsätta på den här inslagna vägen. Ja, Magnus Nygren, vad säger du om den här säsongen så här långt? Ja, jag tycker att det har varit ganska stabilt, får lov att säga. Jag började väl
och leta lite grann efter vår identitet och efter vårt spelsätt som vi ville spela, och kom in i det hyfsat fort tycker jag. Och det är klart det var lite upp och ner i början av de första 5-7 matcherna, men sen resterande 7 år så tycker jag det ser riktigt riktigt bra ut och spelar på en väldigt, väldigt stabil och hög nivå. Jag tycker att det kanske är framförallt vår lägsta nivå som vi har höjt om man jämför med förra året. Jag tycker inte att de här djupa dalarna kommer heller. Det är klart att stundtals hamnar vi i egen zon, men det är av naturliga skäl. Vi har ju motståndare också. Så att, nej, men tredje plats och det är poängen vi krigar om. Så sätt får man summera det som godkänt. Vad säger du om din egen säsong då? Ja, bra också tycker jag. Det funkar bra. Jag har varit skadefri och skönt att få vara hemma här nu på breaket för en gångs skull på väldigt länge och få träna på med grabbarna och få upp fysiken igen till den höga nivå som den var från start. Så ser jag verkligen fram emot den, fast det kanske inte är den roligaste träningen som bedrivs så här års, men väldigt nyttigt. Jag vill se dig ännu mer i offensiven, men kanske lite mindre i defensiven. Ja, nej, men jag har fått stort defensivt ansvar helt klart. Och jag fick dessutom reda på att jag är den som spelar mest boxplay allihop, så att det gäller att ta den rollen man får, och vi har väl inte haft någon jätte lycka i powerplay tycker jag, fast procenten är helt okej. Så sista 4 matcherna tror jag vi har haft ett försök att göra mål, så att det är klart att det kommer komma lägen där också, fast jag är inne på samma spår som det. Jag skulle också vilja spendera lite mer tid i anfallszon, men det kommer, jag är inte orolig för det. Jag är väldigt nöjd att defensiven funkar så bra som den gör och att vi inte släpper in så mycket mål, att man kan vara med och bidra på det här sättet. Och som grupp här också, när ni går igenom det här, som ni har gått igenom det här, jag tänker på de dåliga matcherna, Karlskrona Malmö får vinna mot Frölunda och vända på, det måste ju stärka in i gruppen också. Ja, så är det ju. Haugen kom ju upp till en helt ny nivå och samtidigt fick Sten hoppa in och vinna Växjö borta, och otroligt viktigt att vinna framför honom också, så att 2 bra målvakter som har hjälpt oss att vända på skutan helt klart. Sen har vi höjt vårt spel i hela gruppen också, så att alla bidrar på sitt sätt, och det har känts väldigt bra. Ja, Leif Karlsson, tredje plats här efter till första breaket här, är skönt. Absolut, det är ju en tid då under det här breaket som vi får lite lugn och ro. Vi behöver inte få alla kommentarer, alla telefonsamtal om att det är si eller så, utan vi kan jobba i lite lugn och ro. Det är faktiskt skönt. Jag kände här, jag var inne på det tidigare med spelarna när ni var i Strömstad här före säsongen. Det är lite lugnare läge i laget och lite positivare i truppen när man ser det utifrån. Ja, det är en fantastisk grupp. Det är en grupp som aldrig gnäller, aldrig klagar på någonting, utan de har en tillit till vad vi gör, och vi kan köra hårt och de gnäller inte. Vi kan hitta på vad som helst och de tror att det är det som är det rätta, och det känns bra. Det är givetvis då man kommer långt i en grupp. Det var tufft här när ni fick den förlusten här hemma mot Malmö och sen åkte ner till Karlskrona där. Och den matchen här var ju lite nyckelmatchen tycker jag mot Frölunda. Den här svänger fram och tillbaka och ni släpper till mycket chanser. Men ändå vinner den matchen. Var du tvekande någon gång på det här spelsystemet då? Nej, inte alls. För jag tycker att de matcherna som vi förlorade, Karlskrona, Malmö och även HV som vi hade där. En av matchen som jag är väldigt riktigt besviken på, det är ju den som är nere i SHL då, mot Liberec. Men våra svenska matcher i SHL, i matcherna så var vi betydligt bättre än motståndarna. Men när vi var sämre så släppte vi in för mycket mål, och det håller inte på den här nivån. Så att det fanns frön som gjorde att man hade en stor tro på det här, och vi har jobbat väldigt hårt för det, att få det rätt också. Så att det känns jättebra. Känns det själv då? För jag menar, det är ganska tufft som tränare och se när man släpper till så oerhört mycket chanser, och det är tungan på vågen hela tiden. Ja, det är det, och det finns många som är väldigt duktiga vid sidan av, och det gäller ju att man håller sin linje och att man är stark där, och det är väl kanske lite tur att man har varit med ett tag så man orkar stå emot det där, för att det är klart som du säger, efter 3 förluster där och alla tycker att systemet börjar bli lite si eller så. Men samtidigt, vilka är det som tycker så? För att det är ju så här att det finns ju mer folk som också vet att vi har gjort någonting bra. Norrlandsresa sen, 2 matcher, Skellefteå och Luleå.
Haugen spelar ju helt fantastiskt där uppe, och ni är lite förlustfara där med. Ja, det var det. Vi har ju haft målvakter som givetvis har stått på tårna för oss. Men samtidigt så är en målvakt finns ju med i laget, i varje lag. Det finns andra lag som har haft målvakter som har vunnit matcher där också. Så att vi ska inte skämmas över någonting, utan jag tycker att det är gruppen som har gjort det här, och det är det som är det viktiga. Ja, för sen efterhand där så har ni, tycker jag, vunnit rättvist och plockat in poängerna mer rättvist än kanske ni gjorde då, om man tittar på hur spelet såg ut. Ja, det tycker jag också. Vi har ju fört många matcher. Det är väl jämt de här på slutet mot Leksand som jag tycker vi har varit egentligen kanske lite på härdarna. Men vi hittar en väg att vinna då, och det beror på att gruppen är väldigt stark och att vi har någonting att stå på. Att vi har en grund, vi har några stötte. Pelare som vi kan luta oss mot, och då vinner man sådana täta matcher. Jag tänker på slutklämmen här, det Brynäs och så två gånger Leksand, då var det lite grann slut i tanken kanske ni behövde det uppehållet nu. Vi behövde jättemycket. Det var inte så slut fysiskt i tanken, utan mer mentalt. Vi har legat på en väldigt hög gräns när det gäller den mentala biten. På grund av de förlusterna vi hade, och det börjar bli lite tryck utifrån. Och jag menar, vi läser ju allting också, vad som skrivs och sådär. Och det måste man våga göra, för att det gäller. Det är lätt att stå på barrikaderna när man har medgång, men man måste våga stå där och gå emot också. Målvaktssidan har vi tagit. Backsidan här så kom Skogs tillbaka också. Du delade på Wikstrand och Nygren och spred ut istiden lite grann. Och det kändes också att det var ett rätt beslut. Ja, de tog ut varandra lite, så att vi beslöt att sära på dem. Och Tolle och Nygga spelade ihop ett tag i början när Wikstrand var borta då efter skadan i Strömstad. Och de fungerar bra ihop. Och de är två väldigt duktiga hockeyspelare, och får vi se under säsongen om man ska prova dem igen eller inte. Men just nu så finns det ingen anledning, för nu funkar de som de spelar med väldigt bra och har varit liksom lite vinnande koncept, och då fortsätter vi det. Vi pratar forwardsidan, så väl två producerande, men egentligen så tycker jag det har varit fyra bra linjer framåt. Fjärde linan där med Persson, Svensson, Jamtino har också fungerat. Forwardsidan, den är bra. Ja, och jag har faktiskt hyllat den kedjan mest utav dem alla. Det är den kedjan som har varit jämnast för oss. Får väldigt lite rubriker, men har gjort ett enormt jobb. De har flyttat pucken ifrån försvarszon upp till anfallszon nästan varje byte de har varit inne. Och varit väldigt tunga i spelet och gett de andra en liten andrum. Så att de ska ha all cred de kan få, för de har gjort ett fantastiskt jobb. Alexander Johansson, Nygård och Ryno, där får väl toppen där då, med några matcher här som de spelar anfallshockey som vi inte har sett på några år här i Allen. Ja, jag håller med om det, och Nygård har haft en fantastisk höst. Alexander Johansson har kommit in och varit lite av den spelaren som man vill se. Att egentligen den hockeyn han spelar i slutspelet med Växjö. Men vi ville ju lyfta in den ifrån start, och jag tycker Alexander har gjort det på ett väldigt bra sätt. Vad tänker du om framtiden? Han är ju tätt på given här igen, och det är jättemycket matcher redan här i november. Det rullar på. Jag tror det är 21 poäng att spela om bara när det går igång den 10:e, och då pratar vi november månad. Ja, jag tror det till och med är mer, för vi har 9 matcher i november månad, och det är 27 poäng att spela om. Och det är ju så här att nu har vi vann med de sista matcherna här, de här back-to-back mot Leksand, men vi har alltså vunnit 8 av 9 matcher, och det ger ju klart mycket poäng. Men samtidigt så får du en förlustrad på en 3-4 så, och de fel lag vinner, så då är du tillbaka. Så att den här serien, man säger alltid varje år att det är en jämn serie, men jag tror i år kommer det vara extremt jämnt ifrån långt ner i tabellen till ända upp egentligen till kanske 3-4 plats. Ni hade ju 21 poäng för några matcher sedan, och då hade ju Linköping 16, och då var det ju 12 generationen där nere. Det var kris där nere, och hade inte ni slagit Luleå så hade ni varit med. Så det är små marginaler. Ja, men det är ju det som är idrott. Det är det som är tjusningen, att du aldrig vet, utan du tycker att du bara ska vinna en del matcher. Det är lite så som Leksand, och det har ingen betydelse om det är Färjestad eller något annat lag som möter Leksand. Bara för var de ligger så ska du vinna dem enkelt. Och jag säger, som jag sa uppe i Leksand, att jag tycker det spelar de visar upp, då kommer de ta poäng mot vilket lag som helst. Du trivs bättre på nära isen här än på kontoret, eller? Nej, jag har fått den frågan förut, och jag trivdes fantastiskt bra som sportchef också. Och det som är skillnaden är att på isen och i båse och med gänget i omklädningsrummet kan man förändra direkt.
När du är sportchef, då har du gjort en trupp. Och sen är det det, och sen är det någon annan som ska förvalta det och så vidare. Det är väl det som är skillnaden. Och det som är en mer trivsamhet är att du kan förändra här och nu färskvaran. Och lugn i båsen har det varit också. Det fasta har sett ut som det har gjort. Jag tänker på den där Frölunda-matchen när ni bjuder på tre, kanske rena frilägen, 10-2-1 matchen där. Men du har stått lugn och vi fortsätter med det här. Ja, det, och jag tycker att det är en skyldighet. Ska vi göra en förändring ifrån ett spel som har varit fruktansvärt framgångsrikt i Färjestads historia kan man väl säga. Och då måste vi visa en trygghet. Vi måste visa den här lugna biten för att inte spelarna ska tappa sitt. Så att vi kan inte stå där som någon hejarklacksledare eller att föra väsen eller hoppa runt. Utan, för då blir spelet därefter också. Jag tror att spelarna känner en trygghet och den biten är min roll. Jag är ju längst fram i ledet och jag kommer ta den rollen hur den går framöver också. När det går riktigt bra och allting, då tycker jag att spelaren ska ha väldigt stor cred. När det går dåligt, då tar jag den biten. Tack så mycket, Leif. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor.